Du var ju även patient zero i Thailand när vi var där, Bjerg. När du hade druckit duckoral och du hade tagit dina sprutor och du var så jävla duktig. Den tog det inte 24 timmar så låg du där uttorkad, nedspydd. Den här jävla Gordon Blö. Ja, beställer man en Gordon Blö i Thailand då ska man fan bli magsjuk. Varmt välkomna ska ni vara till Hunden, katten, glassen. En podcast som görs tillsammans med mig, Pontus Wernbloom, Mattias Bjärsmyr och Tobias Hussein. Idag snackar vi upp matchen mot Sirius med en tidigare publikfavorit som fick sin blåvita karriär spolierad av skador. Tobbe hävdar att han är en av de bästa allsvenska spelarna han spelat med. Det är svårt att säga någonting om för vi två brukade nämligen hänga i gymmet när vi spelade ihop. Välkommen till podden, säger vi till våran polare Patrik Karlsson Lagemyr. Och det känns jävligt skumt att läsa ut namnet för alla känner honom mer som Paka. Välkommen! Tack så mycket, gubbar. Kul att se er. Ja, kul att se dig med. Vi ser ju varandra på Skype här, för du befinner dig, vart är du någonstans? Just nu är jag i Rom. Kom natten till tisdag som vi spelar in här. Så man är lite småseg, men... det ska bli kul. Men du, Paka, med tanke på att du är i Rom då så kan vi ju ganska snabbt konstatera att du inte håller på kanske med rehab precis just nu. Hur är statusen där egentligen? Vart befinner du dig? Nej, men det går upp och ner kan man säga. Jag har kört min mestadels rehab i Göteborg. På IFK-kliniken med en sjukgymnast där mestadels. Och egentligen kände nu att jag kanske behövde komma iväg lite. För att kunna samla energi och såna grejer som också är ganska viktigt i en lång rehab. Har Försäkringskassan varit på dig också som de var på mig att du kanske måste ta ett annat jobb i klubben? För det gjorde de ju på mig i slutet. Jag sa, visst, jag kan ju sätta mig i receptionen om ni vill det. Ja, men med tanke på min skadehistorik så lär jag Försäkringskassan ganska tajta, om man säger så. Okej, så de vill inte ha ut dig på något annat jobb som de ville med mig? Jo, det vill de ju alltid. Det vill de ju alltid, men... ja, man har en plan, har man ändå. Och jag hoppas ju såklart att kunna komma tillbaka under den tidsramen så bra som möjligt, såklart. Fan, man minns det nästan som igår när du klev av Ullevi där. Jag satt ju själv på bänken och fick se det. Det var hemskt att se. Och hoppas du kommer tillbaka starkare än någonsin. Men du, jag vill fråga dig lite. När du lämnade Blåvitt, hur var dina känslor där och då? Jag vet inte om du minns tillbaka så långt liksom. Men jag vet du hade någon liten halvrolig intervju. Jag tror det var din sista träningsmatch kanske. Om jag inte minns fel. Men hur var dina känslor där när du, jag vet inte om det var Blåvitt som ville göra så med dig eller om det var du som ville lämna, men... Nej, men det, jag kände ganska mycket innan där också, alltså om man säger så här, så kanske någonting som satte stapeln på det som jag ändå kände, och det var ju när jag var skadad året, sommaren innan där, det var ju när Micke sa det, tar över och jag är inne i en rea-period liksom, inte så mycket jag kan göra eller vad han kan göra heller, men du målar upp alla, vad ska man säga, alla spelare på sina positioner, så här, det här är spelartruppen, vi har 4 anfallare, vi har 4 mittbackar, högerbackar, 2, och så har vi några som kan spela på båda, och så var jag som nummer 10 offensiv mittfältare, och att han säger, ja, vi ska spela 4-4-2. Och då börjar man ju... Det så. Ja, du får ursäkta att jag skrattar, men jag fattar att du lägger pusslet då rätt snabbt. Ja, men då blir det liksom här... Men då tänker jag, fan, jag har ingen position där ju. Jag har ingen position överhuvudtaget. Och...
Men det var inte så här, sen så fattade man ju också att det hade ju kunnat hända mycket under en längre period. Men sen så också att jag var ju skadad. Jag hade mindre än ett år kvar. Jag kände att jag behövde spela. Jag har varit borta i 15 månader. Och jag fick ett bra snack med Blåvitt om just den här situationen också. Och det var ju inte supertydligt att man skulle få spela. Och då var det ju bättre för mig att få komma till ett lag som kanske spelar den typen av fotbollen som passade mig bättre. Men också få liksom... Ja, men få speltid och ett miljöombyte. För jag hade ändå varit i Blåvitts A-lag då också. Sen 2016. Så det hade ju ändå varit ganska länge. Så att jag ville testa liksom så här, både att testa någonting nytt. Men också kanske få upp lite glädje för fotbollen på det sättet. I den fotbollsmässiga aspekten. Men då hoppar du byter till Sirius. Mm. Och jag och Tobbe dräper det omgående då. I ljugabänken när du gick ut och svingade det första du gjorde mot Blåvitts träningsmetoder. Går du det? Ja, det gjorde jag. Och jag hade ju jätteångest då. För att... Jag tyckte att det var rätt uppfriskande och roligt fler, att du... Det är väl fler som har gjort. Alltså, du är där inte själv. Helvete, det behöver du inte ha någon Nej, jag vet. Det som fick mig, det var ju liksom så här, du vet, det sista jag vill i hela mitt liv, det är att söka skit om Blåvitt. För att Blåvitt är fortfarande stort... Alltså i mitt hjärta och jag uppskattar det otroligt mycket. Men det som var att jag fick frågan om hur träningsmängden var. Och så sa jag det att när jag väl kom, jag blev chockad hur hårt de tränade hela tiden. Vad skulle du säga är bäst då? Att träna mycket som du gjorde i Sirius eller träna lite mindre då så gjorde du Blåvitt? Alltså det är egentligen från person till person. Alltså jag hade ju problem att träna så hårt. Med tanke på min historik och 15 månader utan fotboll. Och gled in i 2 timmars pass på ett konstgräs som inte är vattnat. Jag hade ju... Så för mig hade det ju egentligen behövt tränas kanske lite mindre. Men det var också samtidigt väldigt så stod du ju på planen där. Det gjorde du ju inte i Blåvitt i slutet. Som nej. Sagt. Det var ju du och jag i gymmet. Ja, nej, det är ju sant. Sen så var det ju liksom att... När vi körde då var jag ju verkligen i en rehabfas. Nu hade jag ändå kommit tillbaka liksom och kört lite med Blåvitts A-lag. Men sen kommer till Sirius och får en ordentlig chock. För liksom så här, det tuffaste passet var 2 dagar innan matchen. Det var det sjukaste någonsin. Jag fattar ingenting. Du vet med Star, du vet, eller så här med Blåvitt. Du vet, så här, 2 dagar lite taktiskt och lite gött. Så här, och vi kör lite skuggspel och något gött spel. Här var det mördarspel liksom. Man bara, vad är det här för någonting? Jag fattar ingenting. Helt chockad jag. Annars har man ju den romantiska bilden lite grann att Sirius kanske tränar ännu mer taktiskt och lite mer romantiskt och hela den än Blåvitt. Med tanke på spelstilarna, ni förstår lite vad jag menar. Alltså, man har ju den bilden i alla fall, men då är det ju också kul att höra att, eller kul, men alltså nyttigt att höra att även Sirius med den spelstilen de har, att de kör som fan hårt och hela den biten när man ska det. Ja, men precis så är det. Så det var ju det som var att då kom det upp i rubriken också liksom det här. Ja, Sirius är mycket bättre, tränar mycket hårdare, vill mer och sådana grejer. Så att, ja, där och så är de inte långsamma. Nej, det är de inte. Men du, om vi går till det då, du kom ju till Sirius när Bäckström var tränare. Och nu är det Christer Mathiasson. Vad skulle du säga är den största skillnaden på hur de två använder sin tid då, om man säger så? Alltså det är en jättebra fråga, för jag har bara pratat med honom en gång. Ja, jag förstår att det är svårt för dig att liksom så, veta i och med att du inte varit ute på plan då. Men om du antar att du ändå har pratat med någon och liksom ändå häng, liksom, om du förstår vad jag menar, vad säger de andra då som du pratar med liksom, hur går snacket? Nej, men alltså, kanske just mer fotbollsmässigt, så när man kollar på Sirius nu kontra när jag spelade förra året, så är det mycket mer rakare. Spelar med 4-backslinje. Så just nu de senaste matcherna har de spelat liksom utan anfallare, utan de har mycket rull på typ de 4 längst fram typ. Medan innan var det ganska liksom
taktiskt en 3-4-3. Just fotbollsmässigt. Och det är ju liksom nu, de är inte fega på att lägga den långa bollen i djupled från backlingen nu. De skapade ju, de gjorde ju mål på det senast. Och det hade aldrig hänt förra året. Kanske ibland liksom, men inte lika ofta att man sökte det typ. Kanske lite mindre risker i backlingen också. Vem ska vi se upp med i Blåvitt i år då? Förra året var det väl främst, förutom dig själv då, men KK, han har inte spelat så mycket. Han har varit skadad tror jag. Så vem tycker du har sett farligast ut i Sirius om du tar på dig de blåvita brillorna? Jag tycker att Tashrick Matthews har gjort det bra. Jamie Roche har tagit ännu mer steg. Jag tycker att han är en klassspelare. Riktigt bra innermittfältare som jag har spelat med. Mysig innermittfältare. Ja, men riktigt mysig. Alltså, han är stor, men han är otroligt fin med bollen. Och det är ju väldigt en rolig spelare att spela med. Sen Aron Bjarnason har ju gjort lite mål det senaste också. Och sen så hade jag kunnat säga båda mittbackarna som ändå gjort det bra, tycker jag också. Men kanske Tash, Jamie och Aron. För det är liksom så här, det är inte någon som har varit så här, vad ska man säga, Lionel Messi liksom. Alltså så här, bara vi kan säga honom, han är liksom så här, någon behöver skada honom för att han inte skrev 3 mål. Utan det är liksom så här, det har känts som att de har kört, gått runt där uppe liksom och bara kört. Och nu äntligen fått vinna 2 matcher. Hur kommer de att ställa upp då? Alltså, vad kan Blåvitt förvänta sig när de kommer dit upp? Kan de förvänta sig att kontra för att de inte kommer föra bollen som det har varit innan när man åkte upp till Uppsala? Eller vad kan vi förvänta oss av den här matchen? Jag tror att matchen kommer vara så här att Sirius kommer ha boll. Blåvitt kommer försöka pressa, men kommer inte lösa det. Så Sirius kommer lösa första pressen. Blåvitt kommer vara tvungna att lägga sig lite lägre. Sirius kommer ha boll, försöka liksom få etablerat anfallsspel på offensiv planhalva. Och Blåvitt kommer få kontra. Spelar vår blåvita kollega Da Graça någonting eller? Han hoppade in senast. Gjorde han. Men han har inte spelat så mycket det senaste. Han funkade ju rätt okej i en trebackslinje. Men då om ni har gått över till fyrbackslinje så kanske det blir tuffare. Han har blivit som högerback. Ja, lagkaptenen är ju där, Pontus favoritgubbe Mathisen. Ja, han är bra. Ja, det är mest självmål i hela världen. Det kostar mål bakåt också. Det blir en hel del mål framåt, men det kostar lite bakåt. Så är det. Så är det när man är framåtlutad. Bjärsa Eda Gratz, är han en av dem som du inte fick ordning på? Det är väl nästan den enda? Sen ska det sägas. Jag tror inte vi spelade speciellt många matcher ihop, ärligt talat. Nej, såklart. Nej, för då var det också, dels så var det pandemiåret. Vi spelade ju fan mycket matcher spelade vi, Parker. Det var ju matcher hela tiden. Det var ju faktiskt du som drog pandemin in på kamratgården också, ska jag säga. Jajamän, var första covidfallet. Fick man stå i det också. Men helvete vad det brann då. Då fick ju till och med jag dra och sätta mig i lägret också. Det var ju du. Jajamän. Ja, det är klart du, det var. Du har fuckat upp en av Stinas dagar, kan jag säga. Alltså? Ja, men det var ju när du kom tillbaka och sen bara, nej fan, Bjärsa har fått corona. Så bara för att testa alla liksom. Så jag bara, ni får skriva till tjejerna. Bara, nu är det pandemi på riktigt i hela Göteborg. Men, får gå hem från jobbet. Och fan, så är det för att du är har... det inte halsbuld så är det corona, vet du. Ja, herregud. Ja. Nej, men det var ju tur att ingen faktiskt blev sjuk efter det. Jag tror Agge var nummer 2. Och han var typ så här 2-3 veckor efter mig. Så det var inte mitt fel. Men, du var ju även patient zero i Thailand när vi var där, Bjärs.
när du hade druckit duckoral och du hade tagit dina sprutor och du var så jävla duktig. Den tog det inte 24 timmar så låg du där uttorkad, nedspydd. Den här jävla Gordon Blö. Ja, beställer man en Gordon Blö i Thailand, då ska man fan bli magsjuk. Ja, men bra Paka. Du Paka, en grej som jag satt ju och googlade på den här när jag och Tobbe yxade dig och din intervju där. Mm. Så kommer ju det här familjeträdet alltid upp. Och det är alltid så svårt att fatta i text. För jag orkar inte läsa. Jag tänker, kan inte du bara berätta för mig här nu? För jag fattar inte. För du har ju en brorson som är grym i Halmstad. Så jag hoppas vi får se det en dag. Som hoppar in och sådär. Och då får du alltid frågan. För att folk har kommit över det här familjeträdet och har roligt åt det. Så kan du inte bara berätta det så slipper man läsa skiten. Nej, men egentligen det är ju ganska tydligt på ett sätt. Mina föräldrar har varit gifta innan. De har haft andra partners. De har fått barn. Mamma har fått 3 barn i ett tidigare förhållande. Pappa har haft eller har 2 barn i ett tidigare förhållande. Pappas son har ett barn, eller har 2 barn tillsammans med min mammas dotter. Förstår ni? Fan, mycket tydligare det blev. Nej, fan, Paka, mig har du tappat. Jag vet ju detta. Jag kan ju det här utan till, så du behöver inte förklara för mig. Men jag såg på Bjärs att han hängde inte riktigt med. Jag vet. Jag försöker prata pedagogiskt här nu som sitter med 2 barn. Jag försöker att inte garva också. Ja, men okej, igen då. Pappa har 2 söner sen innan. Så han har, i ett annat förhållande, 2 söner som är äldre. Min mamma har 2 döttrar och en son. Så jag har 2 här, nu visar jag en bild. Okej, det här är pappas sida. Här är pappas sida, han har 2. Och så har mamma 3. Och den ena här har ett barn tillsammans med hon här. Så de har ju egentligen ingenting gemensamt. Mer än ett bonga då? Ja, men liksom så här, de har ju ingenting sen innan. Innan de träffades har de ju ingenting. Mm. Ja, egentligen slumpen blev ju sån att deras föräldrar träffades före de gjorde egentligen, kan man säga. Ja, så var det. Ja, då och så fick de ett barn, så blir jag ju liksom farbror och morbror. Det låter nästan så du skulle kunna vara från Kungälv där jag är ifrån. Men jag älskar att jag tyckte det var jävligt roligt. För jag bara läste det på den här jävla Aftonbladet. Det här måste jag ju få reda ut lite snabbt. Men det var svårförstått, men jag tror att jag fattar till slut. Ja, men ja, jag får spela in en egen podd. Kontentan av det här är ju i alla fall att Kasper gjorde mål här nu. Sitt första allsvenska mål i senaste matchen. Mm. Och det blir ju din brorson då. Och det är ju Rickards pojk som jag även spelade med mycket när vi spelade i Häcken ihop för, det blir ju 20 år sedan nu. Bara för att runda ihop det på något sätt. Han är bra alltså. Han är bra, ja. Han är riktigt bra. Blåvitt kunde få Paka, honom, men då ja, visst, det ska vara. Paka, gör så här istället. Vi hoppar av familjeträdet där nu och det slingriga familjeträdet där. Tippa resultat i matchen då? Jag tror, för jag har tänkt på det här också ganska mycket, jag tror att det kommer bli, jag tror på 2-1 till Sirius. Ja. Det var inte jag positivt. Tror det kommer vara en ganska tråkig match, tror jag. Ja, det tror jag med. Det är nog ingen dum. Jag är också redo att sträcka från vänster, så jag säger 2-0 till Sirius. Tyvärr. Vad fan, glädjens väg är helt... Den är helt borta nu, eller? Den är av borta. Jag behöver något positivt här nu. Ja, men fan, så här då. Om vi ska typ jinxa, eller vad det heter, den här skiten nu då. Så man har ju tippat för Blåvitt exakt varje match. Om man går emot det så kanske det blir vinst. Alltså, för att man har haft fel exakt varje gång. Så jag tippar väl då att Sirius vinner med 3-0.
Oj. Oh, nej, men det, jag tror inte på det någonting, utan jag gör det bara för att du vet, det ska slå tillbaka. Du bara kör nu. Ja. Nej, men alltså så här, mina farhågor är väl också att Sirius har kommit igång lite, och det är väl mer än vad man kan säga om Blåvitt. Men jag tror också att fan, någon gång måste ju även Blåvitt vinna en fotbollsmatch igen. Så jag säger 2-1 till Blåvitt då. Så får jag gå emot det, så får det bli jag som tippar fel i så fall. Men jag tror fan att jag tycker ändå att det borde finnas möjlighet att kunna göra en bra match. Nu är det ingenting som talar för det, och då kanske det, nej, till slut det händer. Liksom. Du tar orden ur min mun. Ja, men det vet du, oftast är det ju så, när ingenting talar för vinst så kan det ibland bli det. Det var ju som när Sirius åkte upp och slog BP. Det var ingen som trodde de skulle göra det heller. BP hade 5 raka och Sirius hade inte vunnit, så att jag hoppas på ett sånt scenario. Ja, vi håller tummarna för det. Paka, tusen tack. Nu ska vi släppa ut dig på Roms gator. Tusen tack för att du var med, och vi kommer höra dig i podden mer framöver. Mm. Tack så mycket, gubbar. Ni gör det väldigt bra. Ja, du, innan vi släpper helt, lyssnar du eller är det bara tillfälligt gästspel? Nej, bara jag sen. Ja, trevligt. Ja. Great, Paka. Man kan lita på dig, Paka. Ja, det kan man. Bra, ta hand om det nu så syns vi och hörs vi. Detsamma. Bonafira. Då har vi släppt iväg Paka, och vi har faktiskt precis kollat presskonferensen. Men innan vi benar ut den så går vi till Rolfi Kendikashi. Och för de som minns så var han ju faktiskt på 4436 senast, och har endast tagit sig till 4452 nu. Bara 16 nivåer på en vecka ungefär. Och ja, det verkar inte som att det bara är Blåvitt som är i en formsvacka. Tommy då, kikar vi till vad fan han gör då. Och så här är ju killarna, och det här är ju faktiskt innan dansken har tagit över. Då kanske det blir smörrebröd och sånt där gött, va? Men i alla fall, Tommy lever smöra för honom, tänker jag. Ja, det var också en bra göteborgare där. Det är Tobbe reagerar. Det kommer att göra. Vi rullar här nu då. Laget inleder veckan med stekt sej, brynt smör och tråkigt kokta potäter. Det kan han gött ha faktiskt. En liten markering från vår kära köksmästare. På tisdag försöker i alla fall Tommy att få liv i gubbarna igen med en pullad gris, barbecuesås, ris och libabröd. Bara vi som är uppväxta i höger ser storheten i libabrödet. Bibelbälte bjärs har garanterat aldrig ätit det. Lillördag, då grillar man en kyckling. Eftersom kyckling 9 av 10 gånger blir torr, så får man en basilikakräm till den för att käften inte helt ska torka ut. Sommargrönsaker blir det också. Undra vad fan en sommargrönsak är egentligen. Är det de som sover på vintern? Vilka fan kan det vara? Tomaten kanske? Nej, det tror jag att utan moroten. Moroten känns däremot som en levnadsglad tusång. Kanske kör hela året. Fan att vi skulle fastna här och att jag skulle säga fel då. Torsdag, och då hela laget ledigt. På fredag däremot, då laddar man om batterierna, och då levererar Tommy en krämig biffpasta. Det går faktiskt inte att göra någonting med en biffpasta. För fan, Tommy ger mig någonting att jobba med nu. På lördag, kyckling fajita med guacamole och ris. Det är inte så mycket som börjar på gua när man tänker efter. Men några saker är ju faktiskt guava, som en tropisk frukt. En annan sak är guano. Det är fågel, fladdermus och sälskit som används som gödsel. Ska vara rik på kväve, som i sin tur ska vara bra. En annan grej är ju Guantanamo. Och dit, mina vänner, åker hela laget och sätter sig på semestern, och de torskar mot Sirius på söndag. Kärlek! Nu får du andas. Det sista var långt alltså. Det är sjukt att du löser allt detta på en inandning. Moroten blev tuff. Ja, moroten, men det uttalet har jag aldrig hört på den sommargrönsaken förut. Aj, vad helvete. Det har varit presskonferens, killar. Det har det varit. Och så här, innan vi helt ska tänka efter, jag vill bara, om vi börjar med Tobbe. Magkänslan när Jens Bertel Asko presenteras på onsdagen. Vad säger den? Ja, vad säger den? Första känslan är väl att de kanske inte fick sitt första val. Om jag ska vara helt ärlig. Det känns väl som att om det är första valet, som de har jagat hela våren, så har det tagit väldigt lång tid till att börja med. Och sen är det väl en rekrytering som minst sagt har lite att bevisa. Yeah. Ja, min magkänsla var väl när jag fick namnet
till mig att jag var tvungen att googla. Och den googlingen var inte rolig. Om för att vara ärlig. Nej, men så är det ju. Ja. Sen drar inte jag den liksom att han inte kan eller någonting. Utan det var den googlingen jag fick fram. Och ja, efter att ha sett presskonferensen så kvarstår väl den lite, kan jag väl känna. Men han får gärna motbevisa mig. Men alltså, och nu var det ju första känslan. Sen ja, när man exakt, har lyssnat exakt. Och liksom, sen får man ju tänka efter och lite grann känna efter också här, allt eftersom liksom. Men vad säger du själv då? Nej, men jag är nog inne på ena linje också. Att man behöver googla, det är ju jobbigt. Sen samtidigt så var så här, vem fan vill ta i den här skiten, tänkte jag. Då är det väl någonstans här du hamnar, i en gubbe som du måste googla, tror jag. Jag tror inte att någon vill, innan har jag ju varit inne på att Blåvitt är ett jävla spännande projekt för någon att ta i, men då tänker jag ju inför säsongen när du har gått om tid på dig att förbereda laget och så vidare, just nu så tror jag att det är många som ryggar tillbaka om man får förfrågan. Nu står vi i alla fall där med en dansk tränare, får vi hoppas att han är arg också, som vi ville ha under försäsongen. Tobbe, du hade ju några på Gera, nu fick du inte dem du ville ha, men du fick en dansk och... lite som Blåvitt kanske. Ja, precis. Ja, det är väl så. Kanske. Vi behöver inte lägga någon vidare vikt vid det. Men nu är det här vi har. Förhoppningsvis kan det vara... Han startar ju direkt där. Träning onsdag. 3,5 år, va? 3,5 år. Kickstartar i alla fall igång. Eller så här. Det blir något annat för killarna i laget. Jag hoppas att det faktiskt kan väcka dem redan mot Sirius. Vad tror ni vi kan förvänta oss av honom och det lilla snacket han hade? Det var ju mycket floskler och det här vanliga som alla tränare drar, att man ska vara bra på träning och jada, jada, jada. Men om vad tror du vi kan förvänta oss av det och det lilla vi vet? Ja, men känslan var när man hör han prata att det kommer bli lite förändringar både i träning och kanske i sättet att spela. Han fick ju ändå frågan där om formation till exempel, och det vill han ju inte avslöja, och jag tänker väl att hade man velat bara fortsätta spela på samma sätt så hade man bara kunnat säga det, att vi kommer spela ungefär liknande den här matchen och sen får vi titta under uppehållet hur vi ska formera oss. Så att det, där får jag väl känslan av att han vill ändra lite grann, kanske tittat på matcherna och känt att nej, men det här har inte riktigt funkat, de har inte fått de poängen de behöver, vi behöver göra någonting direkt, kanske lite grann få väcka spelarna också och få lite extra koncentration och lite mer liksom, att det verkligen kommer in och blir något nytt. Sen är det väl som du säger, det återstår väl att se. Liksom. Nu är det 3-4 dagar här till nästa match. Och sen är det ett uppehåll och där kommer de väl verkligen sätta sig och liksom inventera truppen och lite grann titta på då vad nu hans favoritformation är. Om han nu har en sån eller om han anpassar sig efter materialet. Det återstår väl att se, som sagt. Ja, jag vet inte. Jag hann faktiskt inte läsa när jag googlade om vad han har haft och spelat med för typ av spelsystem och sådär. Det man kan ha med sig, och nu hoppas jag inte att jag ljuger här, är väl att Blåvitt har väl någonstans i sina, inte värderingar, men det de har satt upp, att det, ett sätt, alltså kanske spela med fyrbackslinjer, så här, har han gjort det innan, eller han spelar med treback, det vet jag inte, så nej, det ska bli intressant att se. Så får man hoppas på det bästa. Eftersom vi inte vet så jävla mycket om han. Så det är också svårt liksom, någonstans att kasta sig ur saker. Så sen, ja. Det vi vet är ju att han har varit tränare i senast då Horsens. Innan det var han i Torshamn, Ventsyssel, Tisdag och Skive. Och det säger ju inte oss särskilt mycket. Det vi vet också är att han åkt ut med 2 lag. Utav de här. Ja, det har vi varit inne på med oss spelare, att det är ingen bra tendens när spelare åker ur, och det är väl, om jag skulle dra det hårt här nu, ännu sämre om en tränare har en tendens att åka ut. Ja, det är ju inte positivt, och han kommer få kämpa såklart med näbbar och klor för att inte åka ut med Blåvitt. Nu är det ju en match kvar till uppehållet. Vad skulle ni säga kommer vara det viktigaste här nu? Det är skönt i alla fall, om vi ska vara lite positiva till det här, är att vi har en tränare på plats under de här veckorna. Där uppehållet är, det blir väl 2-3 veckor, och dels ska ni få ta det, dels har jag en take, ska en spelarna få semester nu när man har en ny tränare? Jag blev lite, bara när du sa Tommy i köket, schemat där, torsdag ledigt, det är tveksamt, alltså det blir är tveksamt, för det är ju någonstans, nu ska han tjuffa in här inför matchen mot Sirius, och då
ska han få in någonting nytt, då pratar vi, försöka få de timmarna det går ihop liksom, och träna ihop och träffas och prata mycket och hela den här grejen. Så, men ja, ledigt ska de ha, jag tror, ärligt talat i längden så kan det vara gött att de slipper se varandra också, spelarna. Så det tror jag att de ska ha, kanske inte en vecka, men några dagar i alla fall. Ja, men där, jag håller med dig, Bjärs. Det är klart, man måste ju ändå ha liksom belastningen i tanken. Du kan inte träna varje dag, men du kan göra någonting. Och där kan jag hålla med om att denna veckan, just det här med att man inte ska se varandra hela tiden. Nu är det en match kvar. Sen kommer de att ha ledigt. Det är klart de måste få ha lite ledigt, oavsett vad man tycker om det och att man måste träna. Men det kan också bli så här att denna veckan kan de ju faktiskt komma in även en ledig dag. Och i så fall köra teori. Alltså om det är någonting som ska göras nytt ur en rent taktisk synvinkel, så kan man ju komma in och titta på klipp. Du kan komma in och titta på olika saker och gå igenom liksom vad det är som ska göras. Och lite grann också då, det är jag ju rätt övertygad om att de kommer göra även innan uppehållet, skicka med spelarna liksom att så här vill vi att vi gör när vi kommer tillbaka. Ta med i detta, fundera på detta, studera detta. För det här behöver vi liksom ha lite grann rent taktiskt och rent mentalt med oss när vi kommer tillbaka. Så att det är klart att det går, och det är klart att det går att ta in spelarna på den lediga dagen. Sen vet jag inte om det är det man ska börja med att göra som ny tränare, att plocka bort lediga dagar. Det blir lite så här, ni har varit alldeles för dåliga, nu ska vi aldrig mer vara lediga liksom. Nej, men sen är det där ju också en pondusfråga lite grann, kan jag tycka. Varför, ja, men jag hade ju någonstans älskat att han börjar med att bryta en ledig dag och bara säger, ni ska infinna er, gubbar. Ja, för det, ja precis, och visa liksom, nu är det jag som styr skeppet här, nu jävla kör vi. Alltså, nej, men absolut. Så det kan betyda, men sen just den här ledigheten som de ska gå på nu då, för att det är matchuppehåll i Allsvenskan, den ska de ju få ta liksom, för att det vet man av erfarenhet, man har hängt ihop sen egentligen början på januari, och det har varit träningsläger och det har varit matcher borta resor, och man har sett samma ansikten hela tiden. Man är lite trött på varandra, och då måste man kunna få sära på varandra också. Ja, men så är det, och sen kan det ju dessutom finnas ett värde i att faktiskt vara ledig och få bryta den här liksom trenden som de är inne i, och bara komma bort och sätta ett stopp liksom, och sen få börja om på nytt igen. Alltså, så är det ju absolut. Och sen ska vi väl säga också att oavsett liksom vad den här liksom killen har för CV eller hur det känns och magkänslan, så jag är ju sån här, nu kommer han kommer få chansen att liksom visa vad han går för. Det är klart att matchen mot Sirius kommer ju bli så här, du kommer få kanske någon liten sorts fingervisning i hur det kommer gå, men den matchen blir ju också en enskild händelse. Det är ju framförallt sen efter uppehållet som det måste se bättre ut direkt. Alltså det måste bli resultat direkt. Och det säger han ju också, att prioriteringen är att få resultat snabbt. Sen ska de vid sidan av det försöka utveckla truppen och rekrytera och få liksom en hållbar utveckling på sikt. Men det är ju snabba resultat som behövs. Och kan vi få det redan mot Sirius, så är det ju otroligt bra. Vilket är ett måste på ett sätt. Men det går inte att hänga honom för liksom den matchen, oavsett hur den går, tycker inte jag. Nu ska du få något riktigt positivt där. Dubben på Färöarna 2020. Oj, Torsan. Lilla dubbel. Lilla dubbel, det är inte många som har dubbel. Det är väl som att vinna dubbel med Celtic och Rangers, kan jag tänka mig. Ja, det kan jag också tänka mig, för det finns väl inte så många, stor konkurrens där. B41, ja. Det heter nästa lag här. Vi får till oss här nu i skrivande stund att han har spelat 3-5-2 mestadels med Horsens, har vunnit en ligamatch sen november. Det känns inte tryggt om jag nu var positiv innan då till dubben i Torshamn. Hoppas så är inte lika positivt i det här. Hoppas han är hungrig efter seger då. Det borde han ju vara, kan man ju lika tycka. Många men det där är ju segrar som Blåvitt har sen november. Sen i november. Ja, match made in heaven. Swipe right, eller vad man gör. Ja. Alltså, skämt och sidor då, så är det dåligt. Alltså, sen spelar inte det stor roll vilken lag han haft och inte haft och sådär. Det är ju en ligavinst sen november. Sen har ju de haft uppehåll, så de har inte spelat hela, givetvis så. Men det är ju x antal matcher i alla fall. Så ja, vi får ju hoppas för hans skull, framförallt för vår klubbs skull, att det blir vinst på söndag.
Ja, och vi får faktiskt ge han lite the benefit of the doubt här, känner jag ändå, va? Ja, men så är det ju. Alltså, det finns ju många tränare som har varit bra i vissa klubbar, dålig i vissa klubbar, som sen har gått och gjort det väldigt, väldigt bra. Lika mycket som det finns tvärtom, att de som har haft ett jävla bra CV och sen kommer de till en klubb och så passar det inte in överhuvudtaget. Steven Gerrard. Ja, lite så. Jag menar, alltså, kung i Rangers, sparkade det som de ville. Alltså, vissa tränare passar, precis som vissa spelare passar olika klubbar olika bra. Så vi får väl hoppas här att nu är det liksom, det är lite grann både Ola och Jens här liksom som måste få chansen att bevisa sig. Alltså, oavsett vad som har legat på deras CV innan, så måste de ju få chansen att bevisa sig i Blåvitt. Och det kan ju, jag hoppas ju att det här ska vara en tränare som kommer in med lite andra idéer och lite andra ett lite annat tankesätt än det här som har varit i Blåvitt de senaste åren. Det har varit liksom, om man ska gå då liksom, både Stare Lennartsson och liksom var ju lite grann i samma, alltså stöpta i samma form. Alltså det är en energi, det är en jävla frenesi och väldigt verbala. Sen har du Poja då som var helt åt andra hållet rent fotbollsmässigt, men som också hade liksom retoriken och var bra på att snacka för sig. Och så nu kommer det förhoppningsvis in då en tredje variant som förhoppningsvis då kanske passar bättre än vad de andra har gjort. Nej, absolut. Tobbe, vi gör så här, vi glider in lite på Sirius-matchen då, som ändå är nu på söndag. Vi ska inte ta upp någonting danska rekryteringsfirman eller så skiter vi. Ah, okej, okay. Just det. Det vill vi göra. Det hoppar du ju till på under presskonferensen. Förlåt, jag glömde av det. Man har tydligen tagit hjälp av en dansk rekryteringsfirma för att inte hamna i buksvågefacket och att man känner folk och så vidare och rekryterar därefter, utan går snarare på kompetens, vilket jag tycker låter rätt så sunt när man hör det, men att man återigen... Nej, men man kan ju vända på den också nu. Det är ju en dansk rekryteringsfirma, det kom in en dansk tränare. Så det där vet jag inte hur mycket man ska ta i beaktning. Det jag hajar till på den, det här får ni rätta mig om jag har helt fel, men är ju att Blåvitt som klubb med den dignitet inte äger hela den frågan själv. För mig är det... Men vad menar du med att de inte äger den själv? Alltså, ja, jo, det gör de ju. Liksom. Det gör de ju kanske så sätt att de anställer då en rekryteringsfirma. Men jag, där vill jag ha att, om det nu är Ola eller om det hade varit en sportchef eller vad det är, liksom, att det är de som tar in tränare. Alltså att det här är väl scoutat, väl plockat av klubben själva, ni förstår vad jag menar. Sen kan du alltid fråga folk om råd, tips och det här på vägen. Men jag förstår ni vad jag menar? Ja, alltså jag vet inte hur jag ska förklara det mer. Ja, men där vill ju jag, likt vi pratar om klubben ska äga frågan vad det gäller kontraktssituation och hela den här biten. Här tycker jag också att det för mig är det någonting som ska i alla fall. Sen kan det, som sagt, det kan bli superbra hela den här biten. Men... Jag tror jag fattar vad du menar. Du blir ju väldigt beroende av någon annan. Att någon annan ska välja rätt tränare åt dig. Liksom. Mm. Alltså, det är ju det blir i slutändan. Men jag kan tycka, liksom, om jag ska fundera bara lite snabbt, sen kommer jag säkert tycka annorlunda liksom, när man får lägga lite mer tid på det. Men med tanke på hur rekryteringen av tränare liksom och hur det har gått de senaste åren, så kanske det ändå är en väg att gå och lite grann titta i en annan riktning och gå lite utanför boxen, ja, för att kanske få, om man säger så här då, den här danska rekryteringsfirman då, om vi utgår nu ifrån att de har fått vissa kriterier av Blåvitt, att så här vill vi spela, det här är viktigt för oss liksom, och spaltat upp det här, så kanske de då i sin tur lite andra verktyg att titta på tränare med, och utifrån det då tagit fram kanske vissa namn, och sen då så är det upp till Blåvitt att okej, okay, nu gör vi så här, nu tittar vi på de här, intervjuar de här, vem passar bäst, och där kan det ju vara så att Jens, nu liksom raljerade jag lite över att det här kan inte vara Blåvitt första val, det kan det ju mycket väl vara utifrån de kriterierna och de tränarna som den här rekryteringsfirman har tagit fram, för att det är givet att de har haft flera namn som Blåvitt sen har checkat med. Vissa utav dem kanske inte var aktuella överhuvudtaget på grund av olika aspekter, lön, att de har andra jobb, att det liksom så. Och då är det den här tränaren som passar bäst in på de kriterierna. Och det tycker jag liksom, det behöver inte vara fel på ett sätt, att man outsourcar den
scoutingen på det sättet. Sen fattar jag vad du menar. Det är klart att jag hellre hade sett att Håkan och Ola kan ställa sig liksom bakom det här är våran gubbe som vi har tagit fram. Men det behöver inte vara fel att göra så. Med tanke på att det inte har gått asbra de senaste åren när man har tagit in en tränare. Nej, jag tycker likt det. Det är jättebra att de någonstans går utanför boxen och inte tar någon som har varit här innan kanske. Och, alltså du vet det här snurret som har varit i Allsvenskan. Det håller jag med om. Men där hade jag velat se att det var Blåvitt helt själva som gjorde. Sen som du säger, det garanterar så som du säger också, de har staplat upp och de har fått göra sin lista, det här ska den här tränaren ha och innehålla. Hade man behövt säga att man tog hjälp av en sån firma, tänker jag. Nej, men sen jag tror de flesta vet det, ärligt talat, men det hade de väl kanske inte behövt göra. Sen men det var bara någonting som jag hajade till på. Jag vill ju, det här är ju min kanske naiva vision av vad Blåvitt ska vara och ska bli. Att de äger alla de här frågorna helt själva. Sen, som jag sa, jag kan vara helt snett på det där, men det var jag tycker och tänker i alla fall. Ja, alltså jag kan tycka att till viss del så äger man ju frågan själv. Det är ju bara att man har... Men som jag sa där, man har ju tagit extern hjälp för att ta fram olika alternativ. Och då tänker man väl att... Ska en Blåvitt... Nej, en klubb behöver det? Nej, absolut. Jag köper det argumentet också. Och det är absolut ett argument så väl, alltså så gott som något. Men jag tänker mer att du äger ju fortfarande frågan i den formen att du har ju fått olika namn och därifrån går du. Jag kan tänka mig att det här är någonting som Blåvitt har kommit fram till. Att när vi tittar på tränare så hittar vi liksom ingen... Vi hittar inget bra alternativ på egen hand. För de som vi tänker och tycker och vill ha, de har antingen klubbar eller så vill de inte. Och då väljer man att gå en annan väg och så väljer man att ta det på det här sättet. Det kan ändå att de har gjort så från början. Och att det har varit en gedigen process här nu de senaste 3-4 månaderna att ta fram ett namn. Men det är bara där jag landar liksom. Alltså jag vill bara höra dem presentera han CV liksom. Ja. Han har vunnit en match i november. Men killar, lugn nu. Han har dubbel i Torshamn på Färöarna, så ni kan vara lugna. Det här är en bra koll. Startelva då, vi utgår från att vi spelar ett... Vi skojar till det lite. Vi kör en trebacks, eller en femback som man vill kalla det. Vi har ju lite problem. Emil bröt nyckelbenet. Vi hoppas givetvis att han ska... Det var komma... fan, det var mycket längre rea på det än vad jag trodde. Ja, jag trodde du höfte ur dig 6 veckor. Ja. Ja, nej, det var det inte. För alltså, att, vad var det till slut? Ja, det var 12 veckor. Men det var mer att jag, när jag kollade på det, så var det mer att det liksom... Ja, men det var det jag fick fram när jag... Men det kanske är en normal människa då, som ska tillbaka till ett normalt jobb. Ja, 12 veckor är i alla fall jävligt länge. Ja. Sebastian Olsson borta ett bra tag till. Vi står utan högerback eftersom att man inte ville spela Felix eller Alaida sist. Kommer man göra det nu? Vad tror ni vi spelar? Om jag säger så här, hur tror ni Blåvitt kommer ställa upp? Vi utgår från då att de kör en trebacks. Vågar jag nästan... någonting måste de göra och jag tror att det är där han börjar. Jag tror att han ändrar formation direkt. Det känns som att för att göra det som känns bra för honom och kunna liksom instruera och på något sätt ta sin liksom prägel på det direkt, så är väl det en ganska enkel grej för honom att göra. Att man bara tar copy-paste från det han har gjort innan. Inte för att det har funkat asbra då tydligen. Men han får ändå någonstans gå dit. Han är bekväm. Känns det som. Alltså... Ja, sen är... Ja. Sen, ja, jag vet inte om det skulle vara det bästa. Nu har de ju spelat feedbackslinje. Nej, de har inte spelat bra, de har inte vunnit. Så det är inte det jag säger. Nej, men nu ska vi göra en startelva här, 3-5-2. Ja, men jag vill bara säga att du ska byta, ska alla spelare ställas in på det och så här. Skitsamma, okej, 3-5-2 eller 5-3-2. Ja, då, vad gör de då? Sätter ni Svensson i mitten, kanske där bak, ner med Hausner, Bångsbo. Bångsbo, det är trebacken. Ja, där har du trebacken, måste det ju vara i så fall. Oskar till vänster. Får vi se Markovic ägaren högerkant igen? Ja, det är ju min, det är ju inte det jag hoppas, men kanske jag hoppas ju Felix Eriksson. Blir ju alternativet, ja, det blir ju en gammal Norlin-lösning och spela Norlin till höger då, som wingback, som de gjorde det i början när han kom, utan att det var något speciellt. Ja, men nu spånar jag bara. Jag säger inte att det blir så, men jag spånar för att få in
då har du liksom, då kan du spela Kalén, Hagen och Seb på mitten. För Tromsen är borta hur länge? Nej, det vet vi ju inte. Men Tromsen, det kändes ju... Tromsen är inte borta. Men han drog gick av med sist. Vaden sist. Jag var vaden. Nej, jag tror han har tränat i veckan. Okej, okay, ja, då så. Ja, men då lär det ju bli... Då lär det ju bli kanske Hagen, Tronsen och Kalén då. Ja. Och då är det ju liksom beroende på då. Då spelar du ju, antingen kan du spela Markovic då. Eller så spelar du Felix Eriksson eller Alai. Som, det beror ju på vad den här nya tränaren ser av de här spelarna under den här veckan som går. Sen måste man väl vara lite ödmjuk också, tänker jag. Att starta med Markovic mot Sirius borta, där man antagligen på förhand inte kommer ha bollinnehavet. Då blir det lite mer försvarsspel. Då vill jag ju ha en där, ja, och, det finns ju absolut fullgoda argument för det. Då blir det ju i så fall, tänker jag, Mackan och Nolin fram. Jag tänker ju att man kanske hade Karlstrand, satt... Karlstrand får flytta på sig. Ja, och då tänker jag att då vill du ha Karlstrand på plan för att få lite liksom, det får du ju med Nolin också. Men det var därför jag tänkte, om du har Nolin till höger då till exempel, så kan du spela Karlstrand och Mackan fram. Det beror ju på vilka spelare vill han ha på plan. Alltså, hur vill han spela för det första? Alltså... Ska han vinna min gunst, så sätter han ju faktiskt Felix Eriksson som är van, eller Alai då, som är vana vid att försvara. För jag tror att man behöver vara ödmjuk när man åker upp till Sirius. Visst, man kan åka upp och slå sig på bröst och säga vi är blåvitt och sådär. Men alla vet som åker dit att det är rätt så svårt. De är duktiga på det de gör. Sirius lite paka, var inne på det tidigare. Att åka upp dit och vara med och köra Nolin på någon jävla höger wingback. Då tror jag att man får åka ordentligt. Mm. Ja. Nej, absolut. Sen är det är ju svårt att sitta och spekulera i en ny tränare. Han har precis pratat färdigt på presskonferensen. Så det är jättesvårt att sitta och spekulera i liksom så här, hur, var och när de ska spela. Liksom. Så, men ja, det är klart som tusan vi vill ha in Felix eller Alai där. Även om de ska spela feedback, så vill man ha in dem där ändå. Man vill inte se något annat. Ja, det blir ju ännu alltså, viktigare om du ska spela feedbackslinje. Ja, det kanske, alltså, vi måste verkligen ha. Vi behöver kanske inte grotta i det, men jag tycker bara så här, rent generellt så blev det ju väldigt dåligt med bytet sist. Alltså, ja. Det blev ju jättedåligt. Så. Nej, och det talar ju emot att Nolin ska spela på den sidan, för att du behöver ju egentligen en högerfot. Alltså, så är det ju. Så är det. Nu tänker jag göra så här. I och med att fönstret öppnar ändå hyfsat snart. Vi har en match kvar mot Sirius innan det blir lite semester. Och sen så ytterligare någon match då innan transferfönstret öppnar. Jag läser upp lite namn för er. Ni är ju poddens experter båda två. Ni säger ja eller nej, följt av en liten kort varför. Är ni med? Ja. Ska vi köra varannan? Eller ska vi säga ni kan köra varannan. Och så kan ge jag er facit efteråt då, vad jag tycker efter att ni har sagt erat. Eran skit. Vi börjar med den väldigt aktuella då. Viktor Edvardsen, snackas lån, snackas köp, allt det där. Tobbe, du kan få börja. Ja, eller så tar jag den. Ja, du kan. Du jag har ju sagt vad jag tycker lite. Tobbe sitter och nickar åt mig, alltså jag får ta den. Jag tycker väl så här kort att han får gärna komma om det är en liten long term. Inte något lån och sen tillbaka till Djurgården eller sticka utomlands. Men jag tycker, kom, rädda Blåvitt och sen var kvar i Blåvitt och kör på liksom, tycker jag. Ja, Tobbe. Jag säger ja. Alltså, även oavsett, till ett lån? Ja, jag säger oavsett. För att du får in en spelare som kan allsvenskan. Sen har inte han varit jätte lyckad just i år. Men det är också en helt annan konkurrens i Djurgården. Han kommer spela i Blåvitt. Han kommer få förtroende. Jag tror att det kan bli jättebra. Jag tror också det är långt term. Jag håller med dig, Abiash. Det ska vara längre. Något jävla lån, det tror jag inte heller är aktuellt. Jag har väldigt svårt att se varför Djurgården skulle låna ut en kille nu när han mål sist. Han är ändå en av de första att hoppa in där. Varför skulle de låna ut honom? De behöver inte spara några pengar på någon lön eller sådär. Utan jag tror att i sådana fall så är det för att sälja honom. Och då får Blåvitt nog vackert tyvärr hosta upp de här. Det landar runt 10 skulle jag kunna tippa i slutändan. De ska ju minst ta tillbaka sina pengar. Som de ja, exakt. För de behöver inte sälja. Sen finns det dessutom en aspekt till det där. Och det är att de ska in och spela i Europa här efter sommaren, Djurgården. Så de behöver ju också spelare. Liksom. Ja, just det. Och det som gör mig lite orolig med det här också är att om de skulle göra det. Om de skulle gå med på någonting annat. Då är det ju något annat lurt med det här. Då är det ju att han är jobbig i omklädningsrummet eller vet det här, så att de vill bli av med honom på grund av det. Då är det ju Blåvitt som tar på sig det. Sen behöver inte det betyda att man är det i nästa lag och så här, men det finns ju en tendens där. Vi behöver inte spekulera i det. Vi går vidare.
Jag har skrivit upp rätt roliga namn. Alexander Jallow är ju skadad. Har åkt ner till Serie C. Det är lika dåligt som där du tränat, Tobbe, skulle jag nästan säga. Det är nog fan nästan ännu värre. En sån gubbe. Nu har man ju chansen. Tämma honom här. Han är skadad, säger du. Jo, men du skulle kunna tämma honom. Alltså, men ska vi ha in en spelare till som är skadad, menar du då? Ja, men varför inte? Om du kan hugga honom nu. Så, alltså, jag tänker framtid också. Jo, men du har ju ändå, du har ju Sebastian Olsson som precis har kommit hem. Och så ska du ta in en skadad högerback till. Och så ska du ha tre högerbackar sen då. När alla de är friska igen. Spelare som ska in nu ska spela nu. Det var ett nej. Bjärs? Nej, men jag gillar ju Alex, men nej, där är det ju fullt. Och är det någon gång en ung spelare ska få chansen nu då med Felix, så det har vi också, så nej. Ett mer troligt namn än Edvardsen från Djurgården. Jakob Bergström. Spelar inte någonting, knappt får hoppa in några minuter här och där. Verkar inte alls gillas utav tränarna där. Nej. Nej, säger väl samma sak där. Har väldigt svårt att se någon form på honom överhuvudtaget. Det kommer nog sluta med att han hamnar i Mjällby. Och vi har redan två sådana spelare som är bra på det han gör. Alltså Mackan och Sulle, även om de inte har gjort det bra, så är det fortfarande två spelare med samma spelartyp. Som är stora och ska vara bra i det felvända och bra in i boxen. Då behöver vi inte en sån till. Bra. DMK. Ja, men nu pratar vi. Nu är vi... Kittlar till. Ja, nu... Lilla reset i byxorna då, eller? Ja, nu jävlar händer det grejer. Nej, men... En vin i alla fall. Det är en winare. En rabarber. Ja, nej då. Så här. Ja, för att om han skulle komma till Blåvitt så skulle ju det vara för det första på en long term, förmodligen. Över känslan. Han var med och tränade en del förra året när jag var där. Han är bra, har en bra vänsterfot, kan skära in, snabb, som Tobbe ofta vill ha. Så jag säger väl ett stort ja till den. Utan att veta hans skadehistorik, så i den åldern han är 29, kan han komma hem och är han någorlunda i samma har han någorlunda samma fart? Och liknande spelare som han var när han lämnade Allsvenskan sist, så är det solklart ja från min sida. Ja, jag håller med också givetvis. Är det någonting vi behöver så är det ju faktiskt speed. För det är ju någonting Blåvitt verkligen måste titta på marknaden efter. För att man måste börja i den änden. Deras offensiva spelare måste få in lite speed. Framförallt då Mackan är tänkt att fortsätta spela. Så behöver du omge honom med en jävla fart. Och det hade... I alla fall DMK. Det har han säkert fortfarande också. Så jag säger ja där med. Är det en jättesjukt spelare? En spelare som hade speed också som presenterade. Du var med. Vi har stått och du var inte hemma då. Jimmy Gatete. Kommer du ihåg han? Jimmy G. Ligger han på marknaden? Ja, det tror jag nog han för det första för 1979 i Bujumbura. Det var ändå seriöst fram tills nu. Liksom. Ja, men jag kunde inte hålla mig, för det är helt otroligt. Här. Jag kom över en gammal Aftonbladet-artikel här. Uddlös framåt mot Wolfsburg. Men här är spelaren som hoppas kunna frälsa Blåvitt. Kommer du att namna med att träna? Är det det absolut sämsta man har sett? Ja, så är det nog. Det kan vara en av de sämre provspelarna. Fast var det ni med när de här två småbrassarna som sprang runt och vissla var med? Ölmes polare. Ja, var det som han tog från IK Ölme som Ölme tog. Ja, men det var han sprang runt och vissla varje gång han skulle ha bollen. Ja, det var Ölme sa att det är den bästa spelaren någonsin sett. Framförallt om han Gatete var sämre än dem, då var han inte bra. Framförallt så hade de med sig surfingbrädorna när de kom också. Då liksom två surfare från Brasilien. Ja. Nej, men för det som inte kommer ihåg han i alla fall så målades han ju upp som den som skulle få igång målproduktionen något år där när vi sköt blankt. Det står ju på hans Wikipedia att he scored crucial goals during the 2004 African Cup of Nations. Så något har han ändå gjort för Rwanda. Vet ni det? En liten blick tillbaka. Där med. Julius Lindberg, Tobbe, din gubbe. Ja. Du som tittar mycket, guys. Ja, men alltså så här. Som spelare, absolut. Jag tror att han hade kunnat ta ett kliv till. Kanske inte nödvändigtvis alltså att han skulle gå in och göra succé i Allsvenskan nu. Så därför är jag väl lite tveksam. Sen är det väl frågan hur realistisk den värvningen är.
Så att jag tror inte, för att rädda Blåvitt kvar i Allsvenskan, nej. Men om du hade på längre sikt, absolut. Ja, mig behöver ni knappt fråga, för jag har inte 100 koll på vem det är faktiskt. Jag vet att han spelar i Gais. Det är ett annat sätt att säga, jag vet inte vem det är. Ja, men så här då, om jag ser, jag har inte sett Gais mer än... I cupen, ja. Och då är väl känslan att... så här är det väl med många spelare då. Att de spelar ett sätt i de lagen de är i nu. Och så kommer de till Blåvitt och så är det inte det spelsättet. Och då blir det sällan bra. Det är, så är det. Och där skulle jag väl lägga han i ett sånt fack då. Sen är det säkert en jättebra spelare. Nej, det är en bra spelare. Alltså, och gör det bra i Gais. Det är därför jag säger att... På lite längre sikt så tror jag absolut att det kan vara en vettig värvning. Men jag vet inte hur bra han gör det nu. Och ni som känner mig och vart jag står vet att när Tobbe tar ett grepp åt ena hållet så tar jag åt andra hållet helt enkelt. Och då brukar jag få rätt utan att för den skull veta vem Julius Lindberg är heller faktiskt. Bjärs, du har ju mött några av dem som kommer här nu. Dejan, Vukojevic, Degen, Striker. Är det något för oss? Ja, ska man skicka eller kasta Sulle så hade väl det varit en bra spelare skulle jag säga. Och kan agera lite inhoppare. Sen kommer inte han frälsa Blåvitt på något sätt. Men har vissa egenskaper som är intressanta i det typen av spel Blåvitt spelar. Ja, alltså det ja, jag kan hålla med Bjärs lite. Det finns intressanta kvaliteter där. Det är en stark djupledsspelare som jag tycker har gjort det bättre än vad han har fått utdelning för i Degerfors i år. Men jag vet inte om han går in och räddar Blåvitt heller. Nu. Aj. Så nej, det skulle jag nog säga nej till. Jag säger också nej, trots att jag är svag för spelare som är bra på att gå i djupet. Men inte gör det. Inte du, Tobbe, när du kom ner och tiggde boll. Men utöver det så, du lärde ju det rätt snabbt. Att vadå, du skulle vad menar gå du? Nej, men utöver det så rätt roligt med den typen av spelare. Det är lite charmigt kan jag tycka. Paka nämnde honom tidigare att en att se upp med, Tarik Matthews. Tidigare Varberg, vart bänkad där, gick till Sirius, var jävligt hypad i Varberg framförallt, men verkar ha kommit igång lite nu i Sirius. Nej. Ja, kanske, alltså det skulle vara om Blåvitt byter spelsystem och spelsätt i sådana, lite som han Julius där i Gais skulle jag väl säga, där, jag lägger väl han ungefär i samma fack där. Kanske man inte ska göra, lägga folk i fack så, men så blir det. Hade facka inte pass... folk. Nej, men hade nog förmodligen inte passat alls i dagens Blåvitt. Nej, jag håller med. Det är motiveringen fick du här ju. Ja, bra. Ja, en av vårens successpelare är Halmstad, Erik Ahlstrand. Alla dagar i veckan. Det skulle också kosta förstås. Det är klart att det gör. Men kostar det så mycket från Halmstad? Det tror jag, med tanke på hans ålder och hur ändå bra han har varit där, så tror jag att det kommer kosta mer än vad du får. Men alltså spelmässigt, alltså kvalitetsmässigt, alla dagar i veckan. Mm. Ja, ta in han då, säger väl jag. Också ett sätt att säga att nej, man vet vem det är. Nej, jo, jag vet vem det är. Däremot så är det lite svårt att peka ut en position på han. Vad har han för position? Ja, han spelar ju... Från höger, han vill ju kliva in alltså, beroende på Halmstad. Halmstad har ju spelat lite olika. Antingen har han spelat typ 4-3-1-2 och då har han ju spelat i 10-rollen eller vad man säger. Men han har ju lite fri roll. Skulle jag med säga. Han gillar att vara ute till höger och komma in lite. Han svävar och flyter lite grann och då är han ju som bäst också. Så att... Ja, men det är ju, ja, det är ju samtidigt någon sån typ av position vi behöver spela. Så. Ja. Ja, men Pakas syster, brorson Kasper Karlsson. Ja, Blåvitt fick ju tydligen chansen att ta han, men tackar ju nej ju. Så att, säg inte så, för det gör mig så jävla. Men det sa ju Paka. Jag vet, men bara rubbing. Men alltså liksom. Så här, där är ju, då är vi ju verkligen inne på lite längre sikt. Jag tror säkert han hade kunnat göra det bra i Allsvenskan i Blåvitt också. Men det är ju ingen spelare som kommer in. Om man säger då, om vi nu har pratat om DMK Edvardsen som ska komma in och hjälpa till nu med en gång. Sen är det en jättetalangfull spelare som givetvis hade varit bra att ha i Blåvitt. Men jag vet inte fan om det ens är realistiskt. Det är ju samma målstrand. Nej, jag säger väl också, när Blåvitt har byggt om lite grann så är det absolut en bra värvning. En som ni snackar så rätt mycket om till Blåvitt är Oscar Pettersson, BP.
Han bommar väl tre öppna lägen mot Blåvitt bland annat i matchen där uppe. Är det en spelare som frälser oss här nu på sommar, höst? Ja, men jag skulle lägga han i samma fack som Kasper Karlsson egentligen. Jag vet inte om han är redo att kliva in och bära ett Blåvitt anfallsspel på det sättet. Sen att det är en bra spelare, det är inget snack om saken. Han har gjort det skitbra i BP. Nej. Så samma motivering egentligen, som du kanske lägger upp det så som du sa, att när Blåvitt har fått igång maskineriet lite och blivit lite mer fungerande, så både som liksom lag och enhet, så hade han nog absolut kunnat gå in och göra ett bra jobb. Ja, när man har en strategi lite så här, man kan plocka en spelare för att man vill att han ska i en viss roll. Ja, i en viss roll, ja, alltså när du har den strategin och hela det lagt och satt, framförallt jag läste även om honom till Elfsborg. Alltså det är väl dit man vill komma lite grann, att då kommer de sälja någon spelare nu med Ondrejka och sådär, och så ska de ha in någon istället, och då kan ju de, för att det är en sån typ av spelare, då kan de ta honom och sätta honom i den rollen, och där är ju tyvärr inte Blåvitt idag. Nej, och jag tror att framförallt med unga spelare så är det ju väldigt viktigt att det fungerar om du ska plocka in en sån ung spelare, för de är ju ännu mer beroende av att ha liksom vissa instruktioner och en viss roll. Äldre rutinerade spelare kan ju lösa det på lite annat sätt, tror jag. Sista spelaren då. En spelare till som Paka var inne på. Jamie Roche. Alltså, ja, kvalitetsmässigt, absolut. Alltså, men jag menar, vi har två vänsterfotade innermittfältare. Jag vet inte om vi behöver en till. Vi pratade om det, Bjärs. Du sa att det inte ett inne i mitt fält som är topp 5 i Allsvenskan, eller vad vi pratade om, och jag sa att det är inte det vi behöver, utan vi behöver ett mittfält som kan hålla oss kvar. Jag tycker väl att om de fyra på mitten är friska så räcker väl det, alltså just nu, om jag ska vara helt ärlig. Jag hade inte lagt pengar på en inne i mitt fältare. Sen är han tillräckligt bra, alltså. Och jag hade nog fan, nu när du säger hans namn, och jag, alltså, sen är det, och nu bara rabblar vi samma saker igen. I Sirius spelar du på ett visst sätt, och då ser han rätt bra ut. Jag är inte säker på att han hade sett lika bra ut i Blåvitt, det kan jag ärligt säga. Däremot så tycker jag att Blåvitt fortfarande behöver vara in en riktigt, riktigt bra inne mitt fält. Ja, jag tror Jamie Roche hamnar i samma fack som Amir Alamari, om jag ska vara helt ärlig. Gör det bra, gör det bra i ett lite mindre lag där det är tydligt hur de ska spela och tydligt hur han ska spela. Mm. Och där liksom, jag tror att Blåvitt är där. Jag tror att det blir svårt för honom att komma in och prestera i Blåvitt på det sättet. Ja, men jag går ju lite här nu i det här 3-5-2 då, att man då kan ju faktiskt Tronsen få spela sin kära vänsterback nu den kortaste vägen in i norska landslaget, och en spelare av Roche. Kanske kvalitet skulle nog behövas. Bjärs är inne på det lite, vi behöver han spela med riktigt hög kvalitet där. Det är ju faktiskt Hagen tänkt att bli, så hoppas att dansken får igång norsken här nu då. Och, nej men Roche hade absolut kunnat tänka mig, då hade också kunnat frigöra Oskar, få ner honom i en backlinje där. Jag tror att Oskar så hade varit grym i en trea faktiskt med sin uppspelsfot och så vidare. Har vi bångs på det, men vi kan ju inte gå runt, vi har ju bara tre mittbackar. Då är det ju Kalén ner nästa om vi ska börja spela med tre, så vi kommer behöva köpa där också. Bra jobb, killar! Bjärs? Ja? Det är din tur med våra kära veckans gejsare, och jag vill jättegärna höra vem fan det är. Ja, veckans gejsare heter Oskar Jonsson, och då undrar alla hela jävla världen vem Oskar Jonsson är. För alla vet vem det är, tror jag. Alla vet det nu, ja, men det är ju en riktig färsking bland domarna tydligen i alla fall. Jag tror det var hans tredje match han hade mellan Varberg och Häcken, där han egentligen gjorde allt för att paja för Blåvitt genom att visa ut en Häckenspelare. Och då tänkte man, vad håller han på med nu? Nu kanske Varberg går och vinner, men de lyckas ju faktiskt torska den, vilket var bra för oss. Men nej, den situationen med Samuel Gustafsson är ju bara pinsam, att han får rött. De får ju byta den regeln, om det nu ens är en regel. Och även den här gubben som kapade brorsan Gustafsson, som inte åker på ett rött, är ju helt befängt.
om det heter så. Så nej, Oskar Jonsson, jag ska ta fram det här. Ja, Oskar Jonsson. Vad blev det någon häcke på där i plötsligt eller? Nej, men nu tror jag, det var ju den matchen och han höll på att ge en favör till Varberg och det är inte vad vi behöver. Nej. Så Oskar Jonsson, höj dig. Ja, frågan är om han ens får chansen att göra det efter den i sitt tredje match. Det är inte ja, man får som... börja om i Superettan, köra några matcher och få självtroende och sen upp igen. Liksom. Ner till Tobbes regioner där, ja. Halland, buffertzonen. Vi åker ner, kika till vår kära vän som är nervös nere i Ligurien. Holm här, direkt från Ligurien. Final mot Hellas Verona på söndag. Holm är otroligt nervös. Vinner vi så håller vi oss kvar. Torskar vi så vi åker oss ut. Så det är spänt i Ligurien. Vill bara passa på att tacka The Lion, Zlatan, för en grym karriär. När ett djur kliver av så får ett annat djur steppa upp. Moose time is here. Holm out. Snart blir det lite uppehåll i Allsvenskan och då tänker ni ju givetvis nej! Får jag inte höra Pontus varje vecka? Ni kan vara helt lugna. Det kommer ni få. Vi kommer göra lite intervjuer framöver som ja, på ena eller andra sättet har en koppling till Blåvitt. Och jag vågar redan nu utlova en jävla succé. En bomb kanske. Jag vet. Ja, jag hänger ut den i alla fall och säger att det blir succé. Så mycket vad jag sa. Och så kommer vi också göra så här att framöver i och med att Allsvenskan nu tar ett litet break. När vi är tillbaka så kommer vi börja ta in lite sponsring. Och då kommer ni också såklart bli svinförbannade och tänka de dumma jävlarna. Varför ska jag försöka? Så enkelt är det. Men vi kan i alla fall lova er att den alltid kommer vara gratis för er som lyssnar. Och den kommer att vara fri från spelbolag. Så mycket kan vi alltså i alla fall säga och det är så mycket vi har kommit överens om hittills. Sen var det inte så mycket mer för idag. Tack killar för att ni var med och att ni gör den här podden. Och tack till alla som hjälper till med den framförallt. Det är ju ett gäng, vi nämner oss sällan. Men det är Martin, det är Kristoffer, det är Jocke, vilka glömmer jag? Linus. Det, ja men det är ett gäng. Ja det är ett jävla och gäng. Och vi är tusen tack sjukt alla. Tacksamma för det. Ja precis. Och så gör ni så här att ni följer oss gärna på sociala medier. Och glöm inte att betygsätta och så prenumerera. Kolla merchen. Och kolla Bjärs merch och begrav honom i admin så blir ingen gladare än jag som har någonting att göra på dagarna. Ha det gött! Hej! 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 Ciao!